Och sen lite grönsaker som du tjatade om att du skulle ha. Okej. Jag tycker kycklingen är otroligt bra. Och de här tomaterna, de lyfte verkligen rätten, ska du veta. Ja, det är trevligt att höra. Ja, Lukas. Du är en riktig dark horse. Mm-hmm. Svart häst. Ja. Tack. Varsågod. Det är en rolig feedback jag fick av Tom där.